God morgon. Nej, jag skulle inte säga det. Hej på er. Gud, jag ser inget. Jag måste inte sola här. Eller skiter om nu, Matilda. Hej på er allihopa. Nu är klockan strax efter 12. Det är den 5 juni. Och jag ska ge hästarna frukost. Jag har haft lite problem, eller har problem med att hela min jävla höbal har möglat. Så får se hur mycket jag kan använda. Men det är som det är. Jag fick på Chester sin grimma igår. Det har varit ett helvete. Han är känslig bakom öronen. Och har inte velat få på sig grimman. Och jag tog av den i hagen. En dag sen så tog det 2 dagar innan jag fick på den. Så nu får han ha grimman på sig. Hej Heimi! Alltså jag funderar på om jag ska ta av Heimi flughuvan några timmar. Det är mycket flugor, men han har haft på sig den i flera dygn nu. Och jag tänker att han kan behöva lufta sina ögon lite. Så de inte börjar rinna och så. Ja. Och så den inte skaver. Ja. Vilken snygg lugg du har. Va? Oj. Hej, klappen. Hej, min. Ja, hej. Han har ju fortfarande sommarvila. Den här lilla killen. Chester, han ska få springa lös i paddocken idag, tänkte jag. Hej, Chester. Ja, hej. Och sen ska jag försöka få på han en flughuva efter oss. Oj, Heimi. Heimi. Nej men alltså, den här hästen. Han är helt underbar. Ja, Heimi. Ja, hej på dig också. God morgon. Ja. Heimi. Heimi. Ja, god morgon. Ja, hej. Hej. Alltså, nu blir jag jätteskitig av mina gråa shorts här bak. Men alltså, hej med. Det är lätt att vara 6 år. Mm. Ja, måste borsta din mage idag. Den ser för jävla ut. Behöver du ett flugtäcke kanske? Får köpa det till dig. Du börjar få lite... Oj, han får bett vid bogen. Ska vi köpa ett flugtäcke dig till dig? Glöm inte prenumerera på kanalen. Jag glömmer inte säga det. Men det är väldigt många som kollar men som inte prenumererar. Så gör det. Så blir jag glad. Ja, och så missar jag ingenting. Men nu så ska jag hämta en höpåse. Så jag vet inte vad jag gör där. Men ja. Vill ha lite mer. Neonis. Jaha. Så god. Nu tänkte jag att jag skulle blanda deras kraftfoder. Alla tre får ju. Framförallt Heimi och Neon. Chester behöver inte det, men han får en hink för att annars vill han ha Heimis hink och då blir Heimi arg och... Ja, så han får bara jättelite, men... Dags att blanda foder! Gud, sluta. Tar en hink. Jag ska bara diska Neons hink först. Oj, jag måste köpa lucern, det säger jag. Jag måste åka in till Kalmar idag. Shit. Mm. Det var inte så bra. Men jag ska till Kalmar. Imorgon ska jag till Kalmar. Eller till... Ja, de får klara sig till imorgon faktiskt. Gud, vilken äcklig bild det blev. Aj.
och rätta blöta spåra. Och så är det neons. Så sen får man fylla på med vatten efterhand. För det här brukar inte räcka. Inte till neon och heim i alla fall. Eller inte heim i framförallt. Han har ju kraft också. Så, nu var jag klar i stallet för nu. Så nu ska jag in och äta frukost. Nej, det ska jag inte. Jag äter aldrig frukost. Speciellt inte klockan 12. Nej men. Hej! Hallå! Förresten, jag ska ta flugspray på Heimi och Neon. Men det behöver jag inte. Ja, nej. Vi ses om ett tag. Hej allihopa! Det var länge sedan ni såg mig. Det var jättelänge. Vad fan avslänger du dig? Jag var inte med. Och så var det en som skrev till mig och bara, ni verkar trivas ihop, du och Julia. Jag bara, ja. Det var jag. Nu ska Matilda rida. Vad heter den? Chester. Ja. Så att, och sen ska vi rida ut. Du tar yngsta. Va? Kan inte jag rida Heimi? Heimi har vilat i typ 4 veckor. Men jag vill inte rida hingsten. Han är snällare Heimi. Okej då. Ja, jag ska rida hingsten. Vill du veta en sak, Matilda? Jag ska gå om tvåan. Nej. Jo. Ida sa att din syster, jag bara, nej det kommer inte. Men skojar du, vänta ett år till då på dig. Va? Jag bara, nej då. Jo. Shit. Jag undrar hur det ska gå att tvänsa. Ska jag stänga? Ja. Var han inriden och så eller? Halvt. Han är riden i skogen alla gånger. Ja okej. Okay. Då borde man ju kunna sitta uppe i paddocken. Ja. Åh vad tofsig jag har, Ron. Alltså, titta! Jättetofsig jag. Just det, jag väntar på Matilda. Nu ser jag mig snart. Han kommer bli livrädd för dig nu. Ja. Hästen! Nu kommer jag! Hej! Hallå! Hej! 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 Så, prata. Ja, nu har vi fått på en trendset. Han är ju som jag sa. Jag vet inte om det var förra videon eller om jag sagt i den här videon. Men han är känslig bara vid öronen. Så han gillar inte när man drar trendset. Så han fick, vi fick en söndersliten grimma. Så hoppas att ingen häst har stått huvud där. Men sen gick det faktiskt bra när vi inte hade honom i uppbildningen. Utan han hade honom i grimskatt istället. Så nu ska vi longera honom först, tror jag. Ja, det gör vi. Men sista. Va? Ja. Ja. Nej.
Nej. Shit. Nu får vi med en liten paus från sin sommarvila. Vi ska bara rida ut en sväng i skogen med Henny och nu. Shit. Och så sätter hon mig på fucking neon. Och säger att hon aldrig hade ridit ut med honom här förut. Kommer dö. Shit. Shit, nu ska hon hämta neon. Wow. Shit. Jag är pissnervös. Det kommer bara sticka med mig. Och jag hoppas att han inte gör det. Då lär jag det, men det är ingenting. Det är okej. Alla måste dö någon gång. Jag skojar. It's a prank. Är du säker? Den coolaste. Aj. Hej, men jag har lite ont i foten. Han har ju tappat en sko på ena framfoten. Det är därför han... Hov heter det. Det är därför han har vila. Och han visar sig tydligen vara lite ömfotad. Men nu är vi ute på tur. Hanna rider på neon. Hur går det? Lite mer in. Ja. Aj. Hej, men jag har ont i tassarna. Nu har vi ridit, det gick asbra. Där. Så du gick asbra? Ja. Vad tyckte du om min häst? Ja, alltså. Det var ju lite annorlunda. Har du ridit hingst innan? Nej. Men det var inte hingst som var problemet. Det var ju problemet att han inte visste på mina skänklar. Jag styr ju med skänklarna och han bara... Ja. Ja, men det är inte så konstigt. Så är det. Så kommer jag alltid. Men nu har vi släppt ut neon för han fått mat. Nu ska Amy skova fixas. Och Amy ska få mat. Ska de ut sen? Sen ska de ut. Och ja, vad ska jag göra? Titta på. Jag vet inte. Oj, nej. Oj, jag kan inte. Ja.
håll i hästen. Du håller. Hej ni. Han ska inte ha grimma i hagen. Ingen grimma i hagen. Jag vill sätta på honom. Det har han fått. Jo, det var Hemi som gjorde så här. Som C är så A bra, H är också bra. Sen kommer E, A stort. Sen kommer S ännu större. Sen kommer T som är litet. Sen kommer det litet E och sen kommer typ, vad fan är det här för jävla grej på R liksom? Och ett R ser inte ut så här. Så här ser det här ut. Så är det vanligt där. Det här är inte jävla viktigt. Nu ska jag sätta på ett sadelskydd. Häng på. Känns så ska jag kommentera om jag borde ha redan gjort det. Jag vloggar. Ja, så om ni tycker att jag ska ta över kanalen, bara kommentera så löser vi det. Vi kan döpa om den till Hanna Wengdahl istället. Alltså mycket bättre. Nu ska jag... Så, nu blev ni avslångt mer. Så, nu ska jag göra en outfit of today. Det har varit väldigt efterfrågat. Skriv även in priserna här om ni hittar dem. Ja, jag har en vit hoodie, asbra ett stall, eller hur? Den har Chester gjort, nej från Big Bock. Den har Chester gjort orange, så nu är jag mer orange än vit. Det är bra. Jag har en Kingsland väst från Kingsland. Charlies beställde den från. Ja, priset skriver jag här. Jag vet inte vad den kostar. Sen har jag en scrunchie på mig. Bra att ha i håret. Den kostar 1800. Jag vet inte. Sen har jag ett par glidbyxor. Ariat. Det är de jag hade, men jag fick reklamera dem för att grippet bara flög av. Jag har ett hål här. Sen har inte jag köpt, jag inte för jag måste ha, nej då, det är det sämst alltså. Ja, det är det. Sen har jag ett par Kingsland strumpor och ett par bruna skor som jag inte vet vart de är ifrån. Jag har Kingsland byxor. Och sen har jag en Apple Watch, dyr, nej skojar. Så du fick den förlor? Ja, när jag köpte den för mina pengar. Så du fick den förlor? Ja. Jag vill köpa som en... Och sen har jag en hjälm också. Här någonstans. Från Sam Shield. Där ligger den. En Sam Shield. En marinblå. Priset skriver jag här. Ja, vad är mer på mig? En tofs. Det har jag sagt. Ja, oj. Från H&M köpte jag den här på. Två pack. Grå och svart. Jag tycker inte om de här armbanden. Jo, de här är skön. Jo, sen har jag ett armband på mig. Inte var det från, jag fick det av en kompis. Ni fyllde år. Så när jag svampar är så jävla coola. Nej, min mamma har lagt in den här. Ja, nu ska vi göra TikTok. Jag vill äta. Men kan vi inte göra det sen? Men alltså jag får dö. Hanna, jag med, men det går fort. Oj, vi måste fixa klart i stallet, jag vet inte. Vi filmar ingenting mer. För vi åt bara och chillade resten av dagen. Men eftersom det var en stallvlogg så tänkte jag sluta här, för jag gjorde ingenting mer i stallet under dagen. Så hoppas att ni gillar videon och glöm inte prenumerera och tycka på en like, och så hörs vi i nästa video.